Lägesmått är ett samlingsnamn för tre statistiska begrepp. Vi har begreppet medelvärde, median och den sista är typvärde. Medelvärdet är också det som kallas genomsnitt. Det beräknas genom summan delat på antalet. Man ska förenkla det. Om vi till exempel vill beräkna ut genomsnittligt antal syskon så tar vi ju antal syskon totalt i gruppen delat på antal personer som har svarat. Medianen är i mitten. Då är det viktigt att vi ställer upp alla våra tal i storleksordning. Och typvärdet är det som är vanligast. Eller det som flest har svarat. Eller det finns flest av. Om vi då räknar ut någon av de här, det har ni gjort många gånger förut. Så ska vi göra det på det sätt som är nytt. Det är eventuellt om vi har ett diagram. Ett diagram där vi har en frekvens och ett antal som är ju x-axel. Och nu tar jag antal syskon, det klassiska exemplet. I den här undersökningen så var personer som hade 0, 1, 2, 3 och 4 syskon. Det var ingen som hade fler än 4 syskon. 1, 2, 3, 4, 5, 6 personer. Så ritar vi ut staplarna. Eller stolpdiagram är det ju. Om vi nu vill beräkna medelvärdet på det här. Så vill vi ta summan delat på antalet. Men vad är det för summa och vad är det för antal? Jo, här är det då. Summan av antalet syskon totalt i den här gruppen. Delat på antal svarande. Då får vi ut medelvärdet. Antalet syskon måste vi beräkna genom att det är två personer som har 0 syskon. Det är 5 personer som har 1 syskon. Då blir det 5 syskon för dem. Det är 3 personer som har 2 syskon. Det är 4 personer som har 3 syskon. Och det är 1 person som har 4 syskon. Så det totala antalet syskon är alltså när man tar de här gånger varann för att få ut det totala. Och då får vi 0 plus 5 plus 6 plus 12 plus 4. 6 och 4 är 10. 10 plus 12 är 22 och plus 5 är 27. 27. Så 27 syskon. Sen hur många svarande då? Jo, det är ju de här 2 plus 5. Plus 3. Och så 4. Och 1. Och då får vi 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15. Och då blir medel. Syskon delat på 15 personer. Och det blir 1,8 syskon per person. Så i genomsnitt har varje person 1,8 syskon i den här gruppen. Ska vi ta ut medianen?
Då finns det två sätt att göra. Man kan antingen tänka hur många personer är det? Vilket nummer borde den personen ha som står i mitten? Eller så kan man skriva upp alla siffror. Vi ska skriva upp 2 stycken nollor, 5 stycken ettor, 3 stycken tvåor och så vidare. Så vi får 2 nollor, 1, 2, 3, 4, 5 ettor, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 4 treor och 1, 4. Och så kollar vi ut vad som är i mitten. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7. Ja, där har vi mitten. Så medianen är 2 syskon. Så nu kan ni alltså bestämma medelvärde och median ur ett diagram. Om vi nu ska kunna bestämma medel ur en tabell med ett intervall. Det är den andra varianten som vi inte har gjort förut. Då har vi en tabell som anger ålder och frekvens eller antal. Och i den här gruppen så finns det mellan 0 och 10 år. Så finns det 36 personer. Mellan 10 och 20 år finns det 18. Och mellan 20 och 30 finns det 10 personer. Det här betyder att personer som är precis nyfödda ingår i den här gruppen tills de dagen innan de fyller 10 ungefär. Eller sekunden innan om man vill säga det så. Men vi brukar räkna dagar. När de fyller 10 ingår de i den här gruppen. Till stan innan de fyller 20. När de fyller 20 ingår de i den här gruppen. Det är det de här tecknen betyder. När man är 10 år får man med i den här gruppen. Men man måste vara mindre än 20 år för att vara med i den här gruppen. Om vi nu ska räkna medelvärde på det här så vet vi inte hur gamla de här människorna är som är i den här gruppen, eller barnen. Och då räknar man med ett uppskattat värde. Det här intervallet räknas som vad är mitt i intervallet. Intervallet 0 till 10 räknas som 5. Ta ut mitten i intervallet och räkna som att alla vore mitten av intervallet. Så nu räknar vi att de här 36 personerna alla är 5 år. Och då blir medel. Vi har 36 personer som ska räknas som 5 år. Sen har vi 18 personer som ska räknas som 15, för det är mitt mellan 10 och 20. Och sen har vi 10 personer som ska räknas som 25 år, för det är mitt mellan 20 och 30. Och då får vi det delat på 36 plus 18 plus 10. För det är ju antal personer som har svarat eller som ingår i gruppen. Åldern delat på antalet. Och då får vi då 36 gånger 5 är 180. 18 gånger 15 är 270. 10 gånger 25 är 250. 36 plus 18 plus 10 är 64. 180 plus 270 plus 250 är 700. 700 delat på 64. Och det är ungefär lika med 10,94. Så medelåldern är ungefär 10,94 år. Så nu kan vi alltså bestämma medelvärde ur tabeller och ur diagram och ur vanliga tal.